Hallå där, välkommen till en ny videovlogg, vad du nu där ute vill kalla det. Lämnat ungarna hos förskola och dagmamma, de är fit for fight igen. Dagens planer, mocka och strö på andra stället med pappa, men pappa fick precis ett skit i skärmen jag tror, kanske. Fick precis ett samtal att snart är grindarna här för leverans till trähallen som vi har väntat på i typ 2 veckor, 2,5 kanske till och med. Så det känns skönt att de är på gång, för då kan vi börja sen sätta upp grindar, sanda in där och jämna ut liksom underlaget och sen strö in halm och sen börja flytta om kvigor så att det blir lite mer grupperat. De är inte jätteojämna storlekar, men det är skönt, man ska inte ha för stora grupper, så är det bara. Så det står på schemat. Sen har det hänt en jävligt rolig grej, och det är att jag sa här i veckan, jag bara, den dagen korna från lego pendlar så här liksom, ja, var vi som högst läge på typ 41 och 5 kilo ESM i veckosnitt. Alltså den dagen de kom upp i 42 kilo ESM i snitt, då ska Lina ha överbaka en tårta och bjuda på ett personalmöte. Och så kollade nu när jag hade lämnat mig, så jag undrar om de ligger på idag. Ja, 42 kilo ESM har de kommit upp i. Fy fan, aldrig varit så jävla högt, det är helt galet. Så jäkla roligt, och då är det inte det bästa foder i år heller. Och det är nu på slutet, jag vet inte om det är, ja. Ja, men sen händer det ju grejer också. Alltså det där veckosnittet kan ju gå ner snabbt om det blir förändringar i foderstaten. Om det skulle bli att vi blandar på ett helt annat sätt. Om det kanske skulle bli för lite vatten i blandningen. Om det blir stopperobotten på en timme. Det kan göra jävligt mycket för produktionen, alltså för själva snittet. Men otroligt, otroligt jävla roligt. Så att det är helt, helt galet. Så nu läste jag mig att göra en tårta också. För det är glutenallergi också på en av dem. Så då tänkte jag då baka, för den är ju gluten. Jag har ju glutenmjöl och sånt hemma, så då kan jag lika gärna baka en tårta så att säga. Jag har en vision att kunna baka en tårta och sen lägga marsipan på och göra så här komönster. Dock vet jag inte om det finns i stan att få tag på. Och det är typ 2 dagar kvar på fredaget att vi skulle ha den tårtan. Men ja, vi får väl se. Men så jäkla roligt. Men nu, lossning av grindar, mockning och ströning på andra stället. Och sen vet jag att mors och farsan ska väg på eftermiddagen, så vi hinner väl inte sätta upp grindar eller någonting. Eller man ska aldrig säga aldrig, vi får väl se. Men ja, superroligt i vilket fall som helst. Ja, så välkommen till ny vlogg. Det är väl någon som ska vara i trähallen då? Ja, det ska vara en 4 meter, så vet du, 4,25. Det var bara 2 grindjävlar. Det ska vara 2 till, jag tror vi ska ha 5 sammanlagt. Nu har vi fått 1, 2, 3 stycken på 2,5 veckors tid, men ja. Ja, ja. Det är inte så mycket att göra åt, vi kan få spänna avdelning i alla fall. Pulsa i snön, här är pulsa gått på Skara, rätt igen skogen över åkrarna och hit igen. För vi skulle åka till ladan och hämta halmbalar. Det var ju inte skottat, jag tänkte det går bra, men vi har kört fast med lastmaskin och tar oss ingenstans. Så Kasper är på väg hit för att komma med skroppar. Så vi får ta T7 och försöka dra upp skiten och hoppas det kommer loss, annars vet jag inte hur vi ska lösa det. Det är ju alltid någonting. Skulle ha skottat tidigare. Jag tänkte att det skulle gå bra, men det gjorde det inte. Nu sitter vi där vi sitter helt enkelt. Ja. Det kunde varit värre. Här kommer nog Kasper och Jolander ändå. Fick ta min Fiesta.
slipper han ta sin bil. Min fest spelar ingen roll. Här kommer han. Med lille bilen. Tut, tut, tut. Tack så jättemycket. Ja, det är lugnt. Vi sitter ganska rejält. Gör ni? Ja. Jaha, ner här då? Nej, ja, där borta vid ladan. Vart är det? På andra sidan, runt om skogen. Okej. Hade nio halmbalar kvar, så vi tar med ner till älvarna. Du får Linda, du som vill ha dem. Första gången jag kör T7-an, men upp kom vi. Den hade gropat ner sig grön jävla mycket. Men jag sa att pappa, det är ingenting som är omöjligt. Han bara, jag behöver fota av planen eftermiddag. Ta ingenting för givet, ta inte ut något förskott. Vi gasar och ser, uppkommer. Så jag kör på, nu ska han ta skopa och skrapa lite innan vi kör nästa halmlast. Som jag sa, fan, då kopplar jag på varurivan medans. Medans han skrapar rent där innan vi hämtar de andra balarna. Så löser vi det på det viset. Ja, nej, upp kom vi. Fan vad bra. Körningen så har det väl gått bra, och den jävla hydraulslangen så håller på att svura om. Jag hade ju satt den i fel fickjävel, den här jävla hålen man skulle in i. Så det var ju ingen fara med det, så det hade inte varit något problem om man inte bara hade hetsat upp med. Helst vill jag att saker ska funka och gå så. Väldigt som person är jag faktiskt. Men ja, ska koppla av rivan, ner med bar till kalvarna. Sen ska jag blanda foder, för pappa och mamma ska väga sig, så jag sätter foderblandning så slipper pappa göra det så att de kommer iväg. Så ja, och snöar gör då. Inte skitpeppar det inte. Thank you.
Så, laddad. Nu blinkar den här jäveln, ser jag. Men laddat seminväskan, för jag ska seminera en kviga på andra stället. Tänkte pappa ska komma nu med traktorn och hämta mig. För vi ska även köra ner 3 kor och en dräktig kviga som ska hit på tillvänning i laggon på lite sinkomix. Så det är så planen ser ut. Gårdagen var ju liksom kaffe på eftermiddag med Elin och Tyra och Stefan. Sen kom Ellie och Mellon dit och sen hängde de med hem, käkade middag hos oss. Och sen bara Ida, Ellie kan inte sova kvar. Hon bara ja, och så sov de kvar. Och har sovit världens sämsta natt ever i natt, tror jag. Men det är en annan femma. Så nu ska vi det. Flytt av djur idag, semin och kviga. Det är väl typ det som står just nu på schemat. Så får vi ta det vart eftersom. Men jag tänkte pappa, nu kommer jag, får vi börja traska då. Det är inte mycket annat att göra. Tror det. Ja. Eller ja, det gick bra. Slängt i 2 nya skrapor. Innersta och ytterskrapgångar. Och det sket sig ganska rejält. Då stannar vid kulverten. Det verkar vara någon lutning eller om det... Ja, vi vet inte. Jag och pappa ska krypa ner kulverten i alla fall och kolla nu. Vad som problem kan vara. För då gjorde inte de den nyttan att stanna där liksom. Och inte få med sig skit, tänkte jag säga. Så det ska vi lösa nu. Så lite plasthandskar så hoppa ner kulverten och hoppas vi kan lösa problemet, så att säga. Ja, inte peppa överhuvudtaget, men det löser vi. Vi brukar kunna lösa det mesta, så det här löser vi också. Helt klart. Det tog ju stopp det där med
Valken och kulverten tänkte jag säga, för vi fick besök utav Scan för lite så här kolla om någon ny hållbarhetsersättning för betalning av djur skickat till slakt. Oj, den fräste av. Och ja, lite förhandling med så här köttpriser och sånt när man skickar på slakt. Så där rann den timmen iväg. Så nu jag ska åka och hämta Ida. Alltså den här nu. Ida, Maja, så får hon stå overall för kulverten och kolla när vi grötar runt. Men det tror inte jag gör dem så mycket. Men det är väg hämta ungar. Och sen fortsätta. Ja, gå fram du med Ida. Får du, Ida, får Maja plats där bredvid dig så hon får skrapa lite också. Ja, jag ska. Wow. Ja, nu går fröken. Nu ska hon gå och mjölka tror jag. Jag vill inte att den vita ska gå. Nej, men skrapa där du. Det går bra. Och se om man ska skratta eller gråta. Du vill väl gråta. Nej, jag hoppas inte det. Nej, men Erik sa att han trodde det skulle räcka att byta om balkan. Så trodde han att det skulle, för det där hade hänt han förut. Nu så. Ja, det är surprise. Du kan tippa lite grann. Fan! Om man säger så. Det får man göra. Ja.
gud ja. Spänningen. Nu gled, nu tippar den inte. Ansikte idag. Jag vill se på telefon. Ja, nu är det förstås för jag fippar inte på telefonen när vi åker. På gång hemåt, på gång hemåt. Vi ska äta tacos. Det blir taco torsdag då. För var ska vi göra imorgon då? Åka till Borlänge. Lollo håller Borlänge. Ja. Och med Ellie och Mello. Ellie, Mello och hennes pojkar. Ja. Hennes pojkar, hennes andra pojkar. Ska vi åka till Borlänge äventyrsbadet där. Vi fick ju igång skrapan idag. Ja. Vi tog ju lite bök, men det gick ju. Och ni har varit jätteduktiga, varit med mamma. Så nu kör vi lite taco torsdag, lite dusch. Och så ska vi packa ordning tills vi ska åka imorgon. Vi ska ringa Telle och höra också när vi ska åka. Men det blir väl där vi 8-9 kanske. Det blir ju bra, för ni sover ju inte någon länge i alla fall. Så vi kan lika gärna åka dit. Så vi ringer och pratar med Lollo också när hon har tänkt kliva upp imorgon. Pappa hemma. Nej, inte dra den idag. Så blir det lite tacomys. Så jag har alltid två handdukar, ett till hår och ett till kroppen. Åh gud, jag är så jävla trött. Men hittade inte Majas baddräkt, men så kommer jag på att syrran har fått en påse med kläder till sina ungar. Och där vet jag att när tjejen så lämnar det. Så har bara, du, det finns badkläder, ni får slåss om det. Jag bara, badkläder kommer vara sen. Och så bara, ja men då hittar jag en liten baddräkt. Så får hon låna den imorgon i sand. Och så får Lolo tillbaka den sen så att säga. Hon vill ha den till Lolo, vi får se. Så jag håller på att packa ihop det här. För jag vet att vi ska åka till 8 morgon. Den, så jag behöver inte packa idag för att ungarna kliver upp typ vid 6 i alla fall. När jag åker och jobbar. Så det är bättre att göra det ikväll. Så är det gjort och packat och klart liksom. Ska jag väl hitta min bikini någonstans också. Jag är ju inte en badare egentligen. Men lite trouser. Eventuellt en BH kanske. Men sen ska jag ha en... Jo, här var den. Bikinin. Hoppas jag kan ha den. Men det ska jag väl kunna ha. Hade jag förra sommaren så ska jag väl kunna ha det nu också. Så lägger vi i det också. Och så ska jag ha lite mysbyxor och sånt också. Tänkte, eller nej, tjej, jag kan ju åka för fan i samma kläder. Jag byter kläder på ungarna med mig. Jag åker i samma... Så kan vi så åka samma, så gör vi fan, så gör vi. Så nu är det packat och klart. Lite schampo grejer kanske. Men sen är det packat och klart, så det är klart. Och så ska Lollos påse med kläderna också. Det här blir bra. Och så är det bra att... Hon sa så här, så pratade jag och bara, du ska man bada? Jag bara, nej alltså jag vet inte riktigt om jag tillbörjar så här, vill jag bara ha någonting i laggården och så liknande. Så bara... Nej, du ska med. Punkt, slut. Spärr in. Ja, nej, jag åker imorgon. Så det blir en ledig dag imorgon ifrån laggården. Och så åker jag och hittar på något roligt med ungarna. Det är väldigt sällan det händer. Att jag tar mig verkligen tiden och verkligen... Jag har väldigt mycket... hur ska man säga? Jag har väldigt svårt att ta mig för att göra saker. För det känns som att... Det finns så mycket att göra att jag lämnar andra skiten fast jag inte gör det. Ja, jag vet inte. Ja. Men skitsamma, det ska vi inte prata om nu. Nu i alla fall är det packat tills imorgon. Jag ska duscha. Jag ska... äta kvällsmål. Och sen sova en god natts sömn. Thank you.
Hur taggade ni för idag då? Ja! Jättetaggad. Ja! Vad ska ni göra idag då? Åka vattenrutschkanor! Ja! Oss! Lolo Molly! Oha! Ska det bli kul? Ja! Det blir kul, nu käkar vi lite frukost. Så förbereder lite. Ja, men kolla! Det var grejer. Och så hundar. Passa! Ja, pojkar. Ska jag ta de skorna, Maja? Ja. Typ 30 på skor där nere, ser jag. Så. Åper, vad är de här för? Jag vill ha dem. Mm-hmm. Okej, okay, och så in. Här då, här in. En där, och så andra handen. Eller armen, andra armen. Maja, andra armen här. Bra jobbat. Så ska vi parkera på bilen sen. Är det bra? Ja. Hej, har du sovit? Nej. Du har varit så tyst i bak. Ska vi gå och bada? Ska vi göra det? Leta på Lolo Molly. Moa. Så. Kom där. Maja har sovit. Va? Maja har sovit, ja. Hela vägen? Ja, en timme. Ja, den. Somnade efter en timme. Ja, då är det typ som den här var, men. Skönt att sova lite. Så. Hej. Hej. Var är du? Jag är precis på väg från svärmor. Okej, okay. Ska vi mötas i entrén eller behöver du hjälpa att packa ur grejer? Eller? För vi fick ställa oss ganska långt bort. Ja, får göra som ni vill. Jag har aldrig varit så, jag vet inte heller vart man ska. Uppsamlingsplats. Då är vi framme, Majsis. Är det bra? Då kör vi en hel dag här på badet. Ja, vad jag springer. Bara, kom mamma, nu går vi. Kom mamma. Men det är hennes nykläckta bebis. Jag ska också ta fram min värsta makapern. Ja, nu vlogging. Oj, tjena. Ja, min spis. Vad snäll den, Ida. Där var bara sängen. Oj, nu var det. Krock. Lolo och Ellie framför. Nu. Utkommen ifrån badhus efter typ klockan 3 nu, 5 timmar eller någonting. Så det har varit väldigt, väldigt givande, väldigt full fart och väldigt, väldigt trevligt. Hoppsan, nu ska vi åka till godisbutiken här, eller Candy World, vad det heter. Plocka på oss lite fredagsgodis, sen tänkte vi dra hemåt.
och garantera att ungarna somnar och att vi inte vill att de inte kommer kunna sova ikväll sen. Men det är sån där, det har varit en rolig dag och... Nej, fan. Så jävla skönt att bara komma iväg. Och så inte ens som är mobilen utan bara så här koppla ifrån. Otroligt, otroligt skönt. Men nu emot godisbutiken. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Nu kör vi, tjejer! Håller oss vakna! Jo, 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 jo! Jag somnade med ungan nu. Så sjukt härlig dag. Och så otroligt roligt. Och nej, skitbra badhus. Och otroligt givande att bara umgås med syrran och Ellie och barnen. Haft det riktigt roligt. Så får vi väg i, jag tror vi var där inne i 6 timmar eller någonting, tror jag. Jag kommer inte ihåg. Jag ser ut så här för att jag somnade med ungarna nu, och så vaknade jag bara, klockan är 10. Ner, eller lyfte över ungarna och så ner, förberedde sig för kvällar och sen tänkte jag att nu ska jag gå och lägga mig. För imorgon är en ny dag och jag är så jävla trött, så det är helt galet. Men ja, tusen tack för den här titeln, så hörs vi i näst kommande video. Så ska jag krypa ner nu och bara sova en god natt sömn. Ungarna somnar vi kanske 9 ikväll, så jag hoppas in i det att sova typ till 7 imorgon. Kanske blir sovmorgon. Men vi får se. Som sagt, god natt och sov gott. Så hörs vi.